God afton, här i Folkborgen i Norrköping har vi ikväll hälsat välkommen till från gäster från Umeå, ända från Göteborg, Trollhättan, Hallstavik, Stockholm och många andra platser också. Och nu hälsar vi tittarna välkomna i Sverige, Norge, Danmark, Finland och även ni uppe i Norrbotten som får vara med också idag. I det här programmet på fredagen så ska vi återuppleva Viktor Rydberg. Och det gör vi i ord, bild och toner tillsammans med Håkan Stare. Hans Rydberg heter vår lotteriartist. Han spelar på såg. Och en helnordisk artist har vi. Hanne Jul ackompanjeras ikväll av Fredagsbandet. Hej Hanne, du kommer ifrån, ja nu är det Sverige men en gång i tiden så, ja Danmark egentligen va? Ja, jag är köpenhamnare. Men du vet hur det är med 18-åringar, ut och resa efter studenten och så. Och jag valde ett land som ingen annan väljer, jag valde Island och skulle vara där bara ett år. Jag skulle jobba på fiskfabrik och kök och sånt där. Ja. Och så stannade jag där uppe i 9 år. Hur kom det sig? Ja, du kan väl gissa, men han var inte islänning. Han var svensk. Han var svensk. Ja, och sen blev det ju Sverige 77 och nu bor jag i Vänersborg. Jag har gjort det sen dess. Hur är det att bo på Island, det måste jag fråga? Det är underbart. Det var väldigt svårt att ta sig hit efter alla de åren på Island. Men båda våra barn är födda på Island och då kände vi väl kanske att vi ville hem någon gång med dem till far och morföräldrar och sådär. Ja. Och nu håller du på att undervisa blivande eller varande vissångare i Vänersborg och neråt ja. Sverige till. Vi är några stycken som har startat en visskola på Nordiska folkhögskolan i Kungälv. Och jag har lite hand om det, vi är många omkring det, som vi har fungerat nu i 7 år. Undervisar alltså i trubadureri? Ja, det kan man säga. Det undervisas i många olika saker med väldigt mycket tolkning och visande når ju till publiken med texten. Och sen arrangemang, gitarr, sång, vishistoria. Och du själv är ute och sjunger mycket i hela Norden? Ja, det är ju min huvudsakliga sysselsättning. Och jag var i Norge för 2 veckor sedan och jag åker till Danmark om 2 veckor, så det kan man ju säga. Ja. Och i Norrköping ikväll så sjunger du till att börja med en vacker visa som handlar om en brytningstid. Ja. En inre brytningstid kan man säga det. Mm. Vad heter precis. Den? Den heter Nu fryser frost. Det är Lina Hultgren och Karina Hansson som har gjort den här visan. Vill du lyssna på den? Mm. Nu fryser frost min trädgård vid med sträng från varje gren. Den frosten biter ända hit och viskar du är sen. All tungt och svårt, all kallt och hård besegrar mitt mod. Jag kurar i mitt vinterbo för frysen är min varma tro och godhet blott ett ord. Då väver jag en vinterfall att svepa som mitt vinterskal och bräcklig vinterskäl. En tråd för vart naturligt fel jag slår i väg. Sol min trädgård röd i blomst och varje kvist. Den solen tände känslor glöd där någon hoppet mist. All längtan lång sjöng vändan
sång i hjärtats heta blod. Jag smyckade mitt sommarhus med kärleksblommig glädje rus. Min sanning gav mig mod. Nu väver jag en vinter för att svepa som mitt vindskal. En gräcklig vinter för en tråd för varje naturligt fel. Jag slår i väven in. Var är vän? Kommer du den vinterdag som gråast är i år? Försök att gå min trädgårdsgång i djupa snön är spår. Om i min sjal med alla kval du längtar att mig se, så dela då min vindervrå. Hil still. Hanne Juhl sjöng Nu fryser frost.